Välkomna tillbaka till vår andra del utav sångstunden ikväll. Och är det första du ser nu så kan du se den förra delen efteråt. Det går lika bra. Känner välkomna tillbaka i alla fall. Vi ska börja med en sång som jag sa i slutet på förra avdelningen, som är skriven utav Åge Samuelsen i Norge. Det är en sån vacker sång. Han har skrivit så många, vad ska jag säga, olika. En del är som den här som är lite i moll emellanåt. Och en del är så väldigt käcka och riktiga dursånger. Men alla hans sånger har ett så starkt budskap. Vi sjung så många av hans sånger faktiskt. Och det här är en verkligt talande sång. Vem är Jesus? För det måste man ställa sig den frågan nämligen. Vem är han? Vi har ju talat om det nu alla de här gångerna förut också. Att han är frälsaren. Han är herden. Han är brudgummen. Och ikväll så talar vi om att han är kungars kung. Och nu ska vi sjunga den här fina sången. Som verkligen ger en förklaring på vem Jesus är. Och nu ska vi få lyssna till
två bibelställen. Det första ska Robert läsa för oss. Jag ska läsa ifrån Johannes 18, 33-37. Pilatus gick tillbaka in i pretoriet och lät kalla in Jesus och frågade: "Så, du är judarnas kung?" Jesus svarade: "Säger du det av dig själv eller har andra sagt det om mig?" Pilatus svarade: "Jag är väl inte jude? Ditt folk och översteprästerna har överlämnat dig åt mig. Vad har du gjort?" Jesus svarade: "Mitt rike är inte av den här världen. Hade mitt rike varit av den här världen skulle mina tjänare ha kämpat för att jag inte skulle utlämnas åt judarna. Men nu är mitt rike inte av den här världen." Pilatus sade: "Du är alltså kung?" Jesus svarade: "Du själv säger att jag är kung. Därför är jag född och därför har jag kommit till världen, för att vittna om sanningen. Var och en som är av sanningen lyssnar till min röst." Det här sammanhanget var ju alltså när Jesus stod inför Pilatus. Man hade begärt att Pilatus skulle döma Jesus till döden. Och Pilatus, han ville fråga Jesus: "Vem är du egentligen?" Precis som vi sjöng i den tidigare sången. "Är du en kung?" sa Pilatus. Då sa Jesus: "Mitt rike är inte av den här världen." Och vad vi är tacksamma för, att vi får tro på Jesus som inte har ett världsligt rike. Tänk vad många som har försökt bygga upp världsliga riken, även i religiösa sammanhang. Men det är inte det vi tror på. Vi tror på Jesus som är kungars kung och herrars herre. Och hans rike, det är inom oss, sa han. Och hur kom man in i det riket då? Ja, du måste bli född in i riket. Precis som i vardagslag så föds vi ju till den här världen. På samma sätt så föds du och jag på nytt i våra hjärtan till Guds rike. Och där är Jesus kung. Pilatus, han kände trycket ifrån folket. Och han utlämnar Jesus till att korsfästas. Och nu ska vi få lyssna till ytterligare bibelord som också hade med Pilatus att göra och med Jesus. Ja, jag ska läsa från Johannes kapitel 19, verserna 19-22. Pilatus lät också skriva ett anslag som sattes upp på korset. Där stod skrivet: "Jesus från Nasaret, judarnas kung." Anslaget lästes av många judar eftersom platsen där Jesus blev korsfäst låg nära staden, och texten var skriven på hebreiska, latin och grekiska. Då sade judarnas överste präster till Pilatus: "Skriv inte judarnas kung, utan att han har sagt, jag är judarnas kung." Pilatus svarade: "Det jag skrivit har jag skrivit." Ja, det skulle proklameras att Jesus var kung på alla språk, på de här tre, vad ska man säga, huvudspråken, så skulle det proklameras ut: Jesus, judarnas kung. Och tänk att han är inte bara judarnas kung nu, utan han är vår kung också. Ni ser ju här i bild att vi har det Israels flagga,
bredvid den svenska flaggan. Och det är för att vi vill lyfta fram och välsigna Israel. Israel som nation, Israel som folk och staden Jerusalem. Det är för att Gud har knutit sina löften till det folket och till den staden. Och det är ju nämligen så att när Jesus som är kungars kung ska återvända, som vi har nu i det fjärde ljuset, som kung, när han ska komma i synlig gestalt, då stig han ner på Oljeberget, varifrån han lämnar lärjungarna. Och änglarna sa ju, denne Jesus som har blivit tagen ifrån er, han ska komma tillbaka på samma sätt. Och det är så fantastiskt att se hur Guds ord i detalj går i uppfyllelse. Och en dag så ska han komma tillbaka i synlig gestalt och sätta sina fötter på Oljeberget mitt emot Jerusalem. Och därifrån ska han sedan regera i 1000 år. Och sen bryter evigheten in. Och vi är så tacksamma att vi får vara med och välsigna Guds ord. Välsigna hans löften, välsigna Herren. För vad han har sagt och för vad han har lovat. För vi har sett att han har hållit sitt ord och sina löften gentemot sitt folk. Vi vet ju att 1948 återvände man fick landet tillbaka. 67 fick man tillbaka Jerusalem. Och då förstår vi att om Gud är trofast till 1000-åriga löften mot detta folk, då är han trofast mot oss också. Ja. Det kan vi lita på. Gud har gett oss en förebild på hur han handlar när vi vill leva med honom. Och därför är vi så tacksamma. Nu ska vi sjunga en mycket vacker sång som har som rubrik Ovärdig. Och det är ju så att du och jag har inte förtjänat Guds kärlek och Guds nåd och frälsning och himlen. Utan det är nåd från början till slut. Och därför sjung vi dig den här sången. Jag
stort det är. Mm. Nu ska vi sjunga en sång som passar ju också väldigt bra till våra tema. Och det är sången Min kung och jag. Den har vi sjungit många, många gånger. Men den är lika härlig varje gång att sjunga. Mm. Så nu ska vi se om vi får fram texten på den. Så då kan du vara med oss också. Min kung och jag, vi vandrar fara vägen. Där många män så ofta går förbi. Jag känner mig så lycklig i hans härlighet. Din kungen sällskap vill jag nu förbi. Sammanhang. Det spelar ingen roll.
Du är bjuden till fest och har kungars kung som din ledsagare. Kan man bli annat än glad? Vi är så tacksamma. Tänk att det inte beror på vem du och jag är. Vad vi har för någonting att liksom lyfta fram. Vilken ålder eller vilken annan status. Utan det är bara det att den som vill. Och det var som vi sjöng i den här sången. Att vi önskar med varandra att också du ska bliva kungens vän. Om blott du tror så kan han allt förvandla. Att också du blir med till himmelen. Det är det som är erbjudande. Nu kan vi fortsätta att sjunga en sång som heter Kung Jesus. Vi ska riktigt understryka temat ikväll. Att Jesus är kungars kung och herrars herre. Världens herrars herre. Till det sista av de bibelord vi har tagit fram om Jesus kungen. På Uppenbarelseboken 19, 11 och 16. Och jag såg himlen öppen och se en vit häst, och han som satt på den heter Trofast och Sann, och han dömer och strider i rättfärdighet. Hans ögon var som eldslågor och på sitt huvud bar han många kronor. Han hade ett namn skrivet som ingen känner utom han själv. Och han var klädd i en mantel som var doppad i blod. Och hans namn är Guds ord. De himmelska herrarna följde honom på vita hästar. Och de var klädda i vitt, rent linne. Ur hans mun kom ett skarpt svärd som han ska slå folken med. Och han ska styra den med järnspira. Och han trampar Guds, den allsmäktiges, stränga vredes vinpress. Och på sin mantel och på sin höft har han ett namn skrivet. Kungarnas kung och herrarnas herre.
Amen. Tack Jesus. Det här är ju vad som kommer att ske när Jesus stiger ner på Oljeberget. Då är det full mobilisering, krigssituation i Israel. För Bibeln säger att alla länder ska dra upp mot Israel. Och det märkliga är ju det att det här lilla landet och det lilla folket på något sätt är nagelögat och har varit genom sekler. Men när det är som värst, då kom Jesus. Ja. Då stig han ner på Oljeberget. Mm. Och då står det att han med sin muns ord ska näpsa fienden. Mm. Ja. Då är det slut, då är det som vi sjöng i sången. Jesus. Världens herrar ska lägga ner på strida. Mm. Och hans ord, det är detsamma, det samma kraft som det står i den första versen i Bibeln. Att Gud sa var det och det vart ljus. Mm. Och det är samma kraft i Jesu ord när han kom i synlig gestalt som kungars kung och herrars herre. Och alla knän ska böjas. Till och med vår fiende ska måste bekänna att Jesus är herre. Mm. Och vi är så tacksamma att vi har fått veta det här. Och av tacksamhet så vill vi också förmedla det till andra på alla sätt. Mm. Och du som ser oss nu och som är en troende, en kristen, gör vad du kan för att dela med dig av evangeliet, av det glada budskapet. Mm. Det är inte ett tungt budskap. Det är inte ett du måste och du ska. Utan Jesus sa, den som vill, han får komma och ta livets vatten för inte. Och nu ska vi sjunga en sång till sist som handlar om hur Jesus kom på, över segerbyternas berg. Den här sången har vi sjungit också många gånger. Det är en sån fantastisk proklamation. Var med oss och sjung om du känner igen den.
Tack Jesus. Tack, Jesus, för den seger du vann. Ja. För vår skull, Jesus, för att rädda oss. Vi är så tacksamma till dig, Jesus, för din seger. Halleluja, vi prisar och lovar ditt namn. Tack Jesus för all den välsignelse du ger oss. Tack för frälsningens under, Jesus Kristus. Jesus Kristus. Halleluja, halleluja, vi prisar Jesus. Tack Jesus, tack Jesus. Ja, nu ska vi avsluta den här sångstunden ikväll med att be frälsningsbön tillsammans. Därför att vi känner ju det här att om du som sitter och har varit med oss nu har känt liksom att ja, men jag vill ju också vara med. Jag vill möta Jesus. Alla andra som har någonting att erbjuda i den här världen, det håller inte. Men Jesus, han är livets första. Och du kan få ta emot honom. Om du blott tror, som vi sjöng i en annan sång. Det är inget du måste prestera. För han har redan gjort det. Han sa det på korset. Det är fullbordat. Och du vet, då öppnades dörren. Som var stängd förut. Mellan Gud och människa på grund av synden. Men när Jesus dog, då öppnades vägen. Det är så fantastiskt. Och du är välkommen att vara med. Nu ber vi den här bönen. Jag ber före och så ber mina vänner tillsammans med dig om du vill. Och jag känner att det är viktigt att säga det. Att du ska ta tillfället. Ingen av oss har löft om en morgondag. Alla vi som står här har vänner som nyss eller för ett tag sedan har ryckts bort. Och det gick så fort och man tänkte, nej men, inte trodde man att det skulle bli så snart. Men tiden är kort, tillfällena få. Därför så ska du ta det tillfälle som du får. Det ger dig liv, det ger dig fri, det ger dig glädje. Det ger det som ingen annan kan ge. Och dessutom evig himmel. Nu ber jag för dig och så kan du be med mina vänner här. Gud, nu kommer jag till dig. Gud, nu kommer jag till dig. Jesus, jag tror att du är Guds son. Jesus, jag tror att du är Guds son. Och att du dog och uppstod för mig. Och att du dog och uppstod för mig. Förlåt mig alla mina synder. Förlåt mig alla mina synder. Nu öppnar jag mitt hjärta. Nu öppnar jag mitt hjärta. Och tar emot dig. Och tar emot dig. Som min Herre och frälsare. Som min Herre och frälsare. Tack Fader i himlen. Tack Fader i himlen. För att jag nu är ditt barn. För att jag nu är ditt barn. Amen. Amen. Om du var med och bad den här bönen, då är du ett Guds barn nu. Och du är välkommen in i familjen. Och Jesus har lovat att vara med dig. Ja. Och vi vill rekommendera dig att du ska ta kontakt med någon som du vet är en kristen och som du har förtroende för. Och om det inte finns någon i din närhet, så är du välkommen att höra av dig till oss. Skicka ett mejl på vår kontaktadress som är så enkel. kontakt@segertonen.se Och så kan du gå in på vår blogg som heter blogg.segertonen.se. Så har du mycket där du kan läsa. Och framförallt, ta fram din bibel. Om du har någon. Annars kan du höra av dig, så ska vi ordna så att du får en. Och så läs i evangelierna i Nya Testamentet. För då får du se vem Jesus är. Och vad han lärde och vad han sa. Och hur mycket han älskar varje människa. Och så be varje dag. Be en kort bön. Tala med Jesus. Tala om vad du har på ditt hjärta. Han ska svara på din bön. Och framförallt så ska du känna hans omsorg om dig.
Vi önskar dig Guds välsignelse, verkligen. Mm. Det är det bästa beslut du har tagit. Mm. Och till er alla som har varit med oss och kanske är Guds barn redan, så vill vi önska Guds välsignelse över er också. Mm. Och vi vill önska er en fridfull jul och nyårshelg. Vi hoppas att vi har möjlighet att komma tillbaka och göra fler såna här livesändningar med sånger och med Guds ord. Därför att det är det som är ändå det som håller. Men som sagt, tack för att ni har varit med oss. Och så önskar vi er Guds välsignelse.